me in, Jax. Come here, Jax. Put him. Duktig, Jax. Här är bra träning alltså. Där. Jax, här. Här. Ja. Kom igen, Jax. Är det två? Oj, han krockar med den andra. Såg du? Han krockar nästan med den andra. Låt han jaga, låt han jaga. Han blir fett. Va? Hallå? Vad sa du? Han har hur mycket energi som helst den här jäveln. Typ bara sådär. Nej, det är så. Han känner. Det är bra att han blir trött snart. Jag känner mig. Han kommer att göra. Nej. Nu räcker det. Nu räcker det.